Och framförallt så ser vi att det är Simon Frank som har tagit över ledningen. Gör en ryggsims 50 på 32.01. Så har vi Andersson på andra platsen, 32.64. Och Simon Fredin, han hade 32.57 på ryggsims 50. Och kör vi ryggsimmet då nu. Som att Simon Fredin försöker röra sig uppåt i fältet. Sig så har sin klubbkamrat Simon Frank och vid 150 meter nu så är det, ja, det är Simon Sjödin som tar över ledningen och det gör han då efter att ha gjort ett bröstning på 36.27. Tvåan Simon Frank är 36.18 efter ett bröstning på 37.42, tredje platsen. Där ser vi nu Lidköpings Anton Andersson. Får vi se om de kommer med och fightas mot Eriks tid från JSM-finalen. 2.05.24 än så länge bästa tid inför kvällens finaler. Här blir det sista hitet så vinner Simon Sjödin från simklubben Neptun och sätter handen i taklet efter 2.05.88. Då blir den andra Simon i fältet. Simon Frank är också från Neptun.